är möjligen så att det är någon som har en liter blod till övers. Jag är nämligen inte så stark som jag ser ut. Och idag är jag särskilt svag. Jag har just gått en rond med några av mina läkare. Jag har 256 stycken. En för varje sjukdom. Först gick jag upp till doktor Bylinder och han hänvisade mig till doktor Bafander. Så gick jag upp till doktor Bafander och han hänvisade mig till doktor Stickinder. Så gick jag upp till doktor Stickinder och han hänvisade mig till doktor Bidén. Så gick jag upp till doktor Bidén och han hänvisade mig till doktor Bidén. Och så gick jag... Det är hans bror. Han heter Hans. Men bror Hans heter bror. Så gick jag upp till doktor Bidén och där satt jag i väntrummet och läste veckojournalen i 2 timmar. Då gick jag upp till doktor Korke och sa, syster, snälla syster, får jag komma in? Jag har just blivit biten av en pytonbacill. Och så kom doktor Korke och tog rampfeber på mig. Han hade bara stuckit in termometern i rampen. Så sa han, hur mår du, Viking? Sa han. Ja, sa jag, min vänstra lunga är inte så stark. Men den högra! Du är frisk som en nötkärna, sa doktor Korke. Men det tror jag att han sa bara för att göra mig glad. Så jag tog och gick upp till homeopat Sakalinder för att få lite tröst och för att få lite medicin. Här har fått psykotabyl. De ska ta en timma före maten. Det är bara det att jag kan inte äta någon mat. Jag blir mätt bara jag borstar tänderna. Därför har jag ofta fått aptitretande medel, nyktrofetol. De ska ta en timma efter det jag tagit psykotabyl, så det går ju inte det heller. Därför har jag också fått såna här se på fan-tabletter. De ska ta för att jag inte tål nyktrofetol-tabletterna. Men sen har jag också fått såna här vanliga sockerpuller. De får jag ta när jag vill. Jag ska ju leva också. Nu är det dags att ta pulsen igen. Doktor Bidén tog den i morse. Jag har fått tagit extra jobb som röntgenfotomodell. Ni vet det här när man fotograferar armarna så ser man benen. Nu är det dags för en liten medicinslurk igen. Hej! Jag glömde skaka flaskan. Men ibland kan det bli för mycket det goda. Ett tag åt jag så mycket hjärnmedicin så läkarna blev tvungna att underläsbehandla mig mot rost. Det är ett tungt liv jag för. Den här tegelstenen, den bär jag med mig bara för att den är så tung så jag orkar inte kasta bort den. Förr i världen, när jag var ung och stark, då kunde jag utan vidare göra så här. Det skulle jag aldrig orka nu.